man kollar på YouTube. Så idag är jag i mitt rum i lägenheten och här har vi ju den här idag vet jag inte riktigt vad jag ska göra. Så jag måste se någonting där, och det är den här. Fast faktiskt det här är en till gammal TV. Och det är en jätteliten skärm jämfört med de andra, om den här någonsin vill fokusera. Men den här då, det är samma säljare. Han sa att det här var en Philips, men jag vet inte riktigt. Jag tror det är typ, det är samma som en Philips fast det är ett annat märke. För det är, det var en klistermärke där bak som hade börjat komma av under när jag såg det i Stockholm. Så Philips är inte gjort i Sverige, så då tror jag inte att det är en Philips. Men det kan vara en sån design med ett annat namn. Och om ni, det, alltså, de håller på att göra något där ute, de skriker. Men den här fungerar inte, men den kanske jag ska försöka fixa. Fast egentligen tänkte jag ha den där under, men den fick ju perfekt plats där. Fast det är det, när jag var där, då typ frågade han lite grejer och han hade en till som var 200 kronor. Som jag tror var ännu mindre än den där, så då får vi se om någon vill köpa mina grejer. Så om någon köper dem, då kommer jag ha råd. Och vad jag har i salen nu är 2 12-tums basar och en 28-tums cykel. Men det är allt för den här videon. Hej då!